Ja, Henrik, det blir förlust i matchen mot Shakhtar. Berätta hur du ser på matchen. Första halvlek så tycker jag väl att de är en bra spelare, speciellt brassarna längst upp. Bra kvalitet på dem. Men jag tycker ändå att de kanske vill få fram lite halvlägen kanske. Men jag tycker vi är bra i matchen. Vi har jättebra målchanser som vi kan nog göra lite bättre på. Sen så gör de mål ganska tidigt i andra halvlek, vilket jag känner nog att vi rent psykologiskt går ner oss lite grann. Känner att vi har gjort en bra första halvlek och så får de göra mål ganska billigt egentligen. Men sen kommer vi upp igen och tycker vi har bra målchanser och sen vill göra de 2-0 i slutet. Men jag skulle säga med lite mer fokus i avslutsläget så kan vi ha fått till i alla fall ett kryss. Sen är det ju så att de ska ju möta Roma nästa vecka i Champions League. Så man får acceptera att de var lite bättre än oss. När det inte är så mycket folk här runt, vi spelar på en träningsanläggning, så hör man väldigt mycket hur ni pratar. Du styr väldigt mycket defensiven. Silva, Yassin ropar fram och tillbaka. Tar du det ansvaret? Ja, alltså, jag tycker väl att vi alla ska väl ta ansvar. Speciellt när man möter ett lag som Shakhtar där. Jag tror att man underskattar nog fotbollen när man pratar om små detaljer. Det räcker att man liksom inte med ett steg och så spelar de bort 3-4 spelare. Och speciellt nu när vi kommer att spela Europa League så är det ännu viktigare att vi hela tiden pratar med varandra. Att vi hela tiden tittar runt omkring oss så att vi alltid är beredda så att vi inte blir sårbara defensivt. Och man kan alltid prata också offensivt, för det underlättar. Sen hade du ett bra skottläge. Vad ett bra skott du fick på? Ja, jag tänkte att går den in så blir väl årets mål då. Så att, jag vet, det var bra löpning, bra passning från Ahmed och jag tänkte att jag skulle överraska målvakten, men det gick väl lite grann utanför stoppen. Tarik och Nabil kom in och fick göra sina första minuter här. Hur tyckte du det kändes att spela med dem? Jag spelade väl en kortis med dem. Man känner väl lite grann att vi kanske inte känner varandra så bra än. Vi har väl tränat väldigt, väldigt få träningar, men Tarik och Nabil hittade väl varandra bra tyckte jag. Tarik som har ett läge och Nabil kanske har något nästan läge. Så att, man ser intentionerna i att det finns kvalitet i båda spelarna.